Shit, fan, somna hela tiden alltså. Fan, rullar det? Det är inte sant. Tjena mannen! Jag skulle ju fixa värsta hälsningen här. Det blev lite knas, men vad fan, vem bryr sig? Grattis! Jag kör present, du får den imorgon. Jag ska skåla och greja för dig. Jag kunde inte komma, du vet, ibland när man bor så här som jag gör, alltså mannen, det skiter sig. Man kan inte planera en dag till en annan. Saker händer, man har ingen makt alls längre. Alltså. Det var bättre förr. Jag ska skåla för dig, brorsan, i äkta vodka. Jag har precis fått hem en pall. Så vill, känner du någon som vill ha, kan fixa 100 spänn liten, okej? Okay? Skål, mannen! Ha världens skönaste fest nu, brorsan. Så ses vi imorgon. Jag kommer förbi med paketet då, okej? Okay?